God morgon, god morgon. Välkomna. Hej Filip. Nej, hallå, god morgon. Hallå. Eller, god förmiddag. Ja. Jag går förmiddag till dig. Ja, det kanske man ska säga. Jag sitter här i ett krispigt Oslo idag på vårt huvudkontor och sänder härifrån och du sitter? Jag sitter i Stockholm. Det är lite krispigt här också tycker jag på morgonkvisten. Ja, det är härligt, härligt. Du, super, superkul och tack att se att det är så många som har anslutit och lyssnat på oss idag. Och det är ett stort intresse kring AI och vi hoppas att vi kan spendera en 25-30 minuter tillsammans här för att inspirera och informera. Och vi kör på. Och varför kör vi det här webbinariet om AI? Jo, dels för att vi jobbar väldigt mycket med AI och också för att det är väldigt stort intresse i och runt omkring. Jag menar, vi ser det går inte en dag utan att det skrivs någonting och det händer någonting i så att säga hur vi flyttar fram eller industrin flyttar fram positionerna kring AI. Då kan man säga så här, vi har ju jobbat med AI ganska länge. Teknologin har ju funnits där i väldigt, väldigt många år. Men på slutet har det ju, man kan nästan säga att tillgången till förmågor har ju demokratiserats. Det vill säga gemene man eller barn, vuxna, får tillgång till det främst när det gäller språkigenkänning, ChatGPT. Då har vi börjat få upp ögonen för det och vi också leder till att vi gör väldigt, väldigt stora framsteg och det sker väldigt stora investeringar i detta. Så också för SuperOffice. Vi jobbar ju med AI. Vi lanserar nu, är på väg att lansera vår andra generations AI. Ja, vi har jättelite information tidigare om det, men nu ska det bli lite krispigare kring det här under den här sessionen. Och vi satsar väldigt mycket. Vi utvecklar väldigt mycket inom detta. Och för att, så att säga, få in AI som en tjänst på olika ställen i SuperOffice CRM. Det kan vara på ett kundkort, det kan vara i ett ärende, det kan vara i en Office-integration. För att göra livet mycket, mycket enklare för er, våra kunder och användare och ni som jobbar med SuperOffice. Så att, och också viktigt för oss är att införa AI-förmågor i plattformen för er utan att det ska vara så mycket jobb med det. Det vill säga att det är, ni ska direkt kunna komma åt informationen och att kunna få en att kunna komma åt de här tjänsterna utan att det ska vara en massa konsultation eller annat för det. Utan det ska liksom finnas direkt i plattformen. Så att det är det. Så planen för oss är egentligen att fortsätta leverera en väldigt, väldigt bra CRM-tjänst för er i SuperOffice. Men där vi också förstärker upplevelsen, förstärker sättet ni jobbar, automatiserar, gör det enklare för er genom att föra in AI på olika ställen. Så här, vi har en chatt här så ställ gärna frågor till mig eller Filip. Vi följer upp det, vi försöker svara allt eftersom så att, och vi har nog en stund efteråt också att svara på det här, så, svara på era frågor. Så att vi hinner med så mycket vi bara kan. Så att det vi vill uppnå idag egentligen är att ge er den senaste status, vart vi står någonstans. Och så göra en shoutout för att vi också vill att ni signar på. Det vill säga gå in, titta på de olika policyerna. Filip kommer tillbaka till detta. Och så sen att signa på för att börja använda. För nu, lite grann så här, nu går tåget. Det vill säga vi kommer att börja och infusera mer AI-funktionalitet i SuperOffice as we go. Och desto bättre är att ni börjar så att säga vänja er vid det. Och prata om hur ni ska förhålla er till det. Så det är så att säga så att ni kan börja på den här resan tillsammans med oss. Eller vad säger du Filip? Ska vi sätta igång? Ja men det tycker jag. Absolut. Här är agendan. Nu ska vi gå in på det egentligen det du sa Mattias. Men mer in i detaljerna och exakt hur det kommer se ut i SuperOffice. Och vad som är också lite nytt då. Det vi har gjort tidigare med AI och den här nya vågen som har kommit med den generativa AI med Azure OpenAI och ChatGPT och allt det här. Det har vi pratat om tidigare under året. Vi har haft seminarier och vi har också pratat om AI generellt och vad som händer i samhället då. Nu ska vi titta lite på en demo av AI-funktionaliteten som vi kommer att släppa nu. En inblick kring framtiden kommer vi prata och exemplifiera. Vi kommer att behöva er hjälp att göra våra AI-funktioner ännu bättre och att vi också gör rätt funktioner då, så att de verkligen skapar värde. Och så lite på slutet hur man kommer igång och vad du behöver tänka på och vad ni kan göra redan efter det här webbinariet då.
Så att det första som jag vill presentera också för dig, Mattias, det är att vi har nu någonting som vi kallar för SuperOffice Copilot. Vi har säkert sett att det har dykt upp Copilots lite överallt. I Microsofts produkter så finns det Copilots. Och Copilot är ju någon form av hjälp i vardagen. Och det är så vi tänker också, att SuperOffice Copilot, det är de ställen i gränssnittet i SuperOffice där ni får hjälp av AI-tjänster, och som det är nu då kommer det vara mycket generativ AI. Så att det handlar om att skapa text, förstå text, översätta text, rätta text och allt möjligt sånt som man kan tänkas komma på. Så att SuperOffice Copilot, det är det nya idag. Och vad är då SuperOffice Copilot och hur har vi tänkt när vi har utvecklat det här? Jo, men vi vill ju ge AI-funktionalitet inuti SuperOffice, precis som du var inne på, Mattias, där. Ja, men det är inget annat man behöver göra. Man behöver inte integrera mot någonting sånt eller bygga något gränssnitt, utan vi har tagit fram ett gränssnitt. Ni ser en liten sån sneak peek här till vänster hur Copiloten ser ut. Och där tänker vi att vi har ett gränssnitt där du behöver det. Olika platser som vi kommer gå igenom inne i SuperOffice. Och också nedanför i plattformen så har vi haft gamla AI-tjänster tidigare i vår första generation. Nu lägger vi till generativa AI-tjänster i vår andra generation. Och sen så tittar vi och utvecklar den plattformen med mer förmågor så att vi kommer kunna utveckla den här Copiloten att göra ännu mer, att inte bara bearbeta text utan kunna jobba med prognoser eller andra mer andra typer av AI-tjänster där vi kan kombinera dessa. Så om vi bara går igenom lite då de funktioner som vi har. Nu ser ni också på bilden till vänster att vi har en Copilot-del i sidopanelen. Så att i sidopanelen så kommer det finnas en AI-chatt där man kan få svar på färdiga frågor, sådana prompter som det heter i den här världen. Och där vi tänker att står man på ett företag så kanske man vill ha företagsinformation. Står man på en försäljning så behöver man annan hjälp med den försäljningen. Och sen så är det en AI-chatt, precis som vi har sett under förra året med ChatGPT och liknande, där du kan skriva och få svar på i princip det mesta då, eller nästan allt skulle jag kunna säga. Man kan få svar på det. Sen i andra delar så kommer man få hjälp med att skapa text. Man står i en aktivitet eller på en försäljning eller i ett ärende, så kanske man vill ha hjälp att komma igång och börja. Vad ska jag skriva nu? Hur skulle det kunna se ut? Jag behöver mer text, mindre text. Skapa sammanfattningar har vi också en bra funktion för i service. Vi tänker att i ärendehanteringen så kan man snabbt få en sammanfattning av ett ärende och också få hjälp med svar. Och också förslag på att lägga till data. Det är andra funktioner vi kommer titta på i detalj i de plugins vi har till Outlook, till exempel att kunna lägga till personer med rätt titel, adress, telefonnummer och så vidare. Helt AI-baserat och få in det och spara i SuperOffice. Så det är detaljer på funktioner. Så första då. Ja, men det man kan använda det här är ju att få insikt. Att när man står på ett företagskort, man har en prospekt, man behöver få reda på mer insikt, få ta reda på mer information. Kanske man tidigare har använt Google, man har sökt, man har letat. Nu så skulle man kunna använda SuperOffice Copilot och till höger här. Och i sidopanelen så kan jag nu fråga om det företagskort jag står på. Och i det här fallet står jag på LM Ericsson. Jag får en del företagsinformation, kan läsa på, jag kan fråga, utnyttja de här färdigdefinierade frågorna om konkurrenter. Och jag kan också naturligtvis skriva vad som helst här nere. Att ah, men nu var det Nokia jag var intresserad av. Och så får jag reda på vad som händer på Nokia. Och jag får länkar
och kan komma vidare och arbeta vidare med det här företagskortet. Så det var de prompterna som vi har på företaget. Och det är här också vi vill ha er hjälp. Att man kanske vill ha skriva de här sökningarna. Få reda på mer om IT-branschen eller telekombranschen. Eller vad det kan vara för information som man söker när man står här på företagskortet. Det där är ju andra sidan bra, Filip. För att det får egentligen att på något vis så tillgängliggör vi ju den typen av AI-förmågor till alla på ett företag som använder SuperOffice. Exakt. Så att det inte är någon sån där... Någon som är framåtlutad sitter med ChatGPT på en kant och utnyttjar de här AI-tjänsterna och någon annan sitter med någon annan tjänst och så tappar man lite grann kontrollen vad som används och hur det används. Då. Mm. Sen så, det är inte bara att få insikt. Vi pratar ju om generativ AI här och att det handlar om att skapa saker. Så här har vi ett exempel på att skapa en pitch. Och då kommer vi att stå på en person. Och så behöver jag lite text. Alltså jag kanske ska prata med han, skicka ett mejl eller ta kontakt på LinkedIn eller liknande. Ja, men då så behöver jag hjälp med någon form av start- och grundtext. Och då ser vi hur det här skulle kunna se ut. Så nu klickar jag på en kontakt och du ser när då är det lite andra frågor om en kontakt här. Börje Ekholm på Ericsson. Jag får en del kontaktinformation. Kan läsa på, få länkar också som den sparar upp. Kan läsa vidare. Och sen så klickar jag på den skriven pitch och jag får då färdig definierad text här som har då den här promptningen, vet vem jag pratar med, vet vilket företag det är, kan kopiera den texten som jag gjorde där och ta den vidare. Jag tror inte att någon bara tar den här texten och tar copy och skickar direkt. Jag får en del sådana mejl ibland som man tänker det här känns lite så AI-baserat, men det är en bra start att jobba med, få uppslag vad man kan skriva och sen lägger man ju sin touch på det innan man men använder det för kontakt då, helt enkelt. Men det var ett annat exempel som vi tänker man kan behöva när man står på en person i SuperOffice. Sen så har man ju fått kontakt med ett företag, man har kontakt med en person. Då kan det ju vara så att man jobbar med försäljningar i SuperOffice. Och ibland behöver man ju skapa en offert eller en offerttext, en säljande text som har med erbjudandet att göra. Så att nu står vi på en försäljning i SuperOffice. Då är det ytterligare lite andra frågor här. Jag kan klicka på att få ett förslag. Och nu tar den ju, den vet vilket företag jag står på, den vet att det här handlar om klockor. Och jag får produktbeskrivningar, förslag. Det var lite mycket här så jag tänker att jag tryckte på minusknappen. Får ett lite kortare svar. Lite mer krispigt. Men sen är det ju engelska det här. Det är ju till Coca-Cola. Så jag ber att få texten på engelska istället. Slipper översätta. Slipper Google Translate. Kan kopiera det. Och sen klistra in det till mitt dokument. Eller mitt e-post. I samband med den här försäljningen helt enkelt. Så ännu ett sätt att skapa text smart relaterat till den data som man arbetar med i SuperOffice. Gå lite snabbare än att sitta och skriva för hand eller plocka upp en mall och fylla i. Jag flikar in med en fråga från panelen här. Fick en fråga från Göran här. Huruvida, vilka källor kommer informationen från, Filip? Källorna är OpenAI och Azure OpenAI Services som är språkmodellen. Så att den som resonerar, den som pratar, den som formulerar, det är den språkmodellen. Och sen så är det så att språkmodellen frågar egentligen Bing. Så det är en Bing-sökning som görs i bakgrunden här. Om vi skulle börja skriva fråga om vem som är president i Argentina här brukar jag som exempel eller liknande. Då kommer det finnas aktuell information även om språkmodellen är tränad fram till juni 2023 säger vi. Så kan språkmodellen i sin tur fråga Bing som har de senaste frågorna, svaren som finns på internet. Och sen kan den presentera svaret till dig. Så att det är en kombination av de två källorna.
Sen så, nu har vi fått information om en person, kontakt och vi har jobbat med en försäljning och nu är vi på service och jobbar med ett ärende. Och då tänker vi att nu har jag fått ett ärende så ska jag sätta mig in i det här och så ska jag skriva ett svar till en kund. Och hur skulle jag kunna jobba med det på ett effektivt och smart sätt? Testa att jag har massvis med meddelanden som jag börjar skumma igenom här och läser igenom. Men en sammanfattning, ser vad Adam har för problem och vad eventuellt han behöver hjälp med. Ber att få ett svar som jag kan använda. Och här får jag ett svar som ser ganska bra ut. Jag validerar det, kopierar det, tar bort Copilot och sen svarar jag, klistrar in svaret, ser till att det är okej och så skickar jag det till Adam. Så också ett annat sätt, mer effektivt sätt att använda generativ AI här istället för att formulera det själv. Istället för att ta upp en svarsmall eller FAQ eller liknande så kan jag få ett svar, lägga min personliga touch på här och sen skicka iväg. Men jag sa ju också att vi vill tillgängliggöra det här på fler ställen, inte bara i det här chattfönstret som vi har tittat på nu tidigare. Så att i den här aktivitetsdialogen som vi nu rullar ut, alla känner nog inte igen den här, men den här kommer komma successivt här under våren, så har vi en liten sån AI-ikon här nere till höger och där kan jag få hjälp med att skriva mer text, mindre text, olika stilar, rätta om det är så att jag vill ha hjälp med stavningen liknande och också bara formulera om den texten. Så vi tänker att här i aktivitetsdialogen där jobbar man med text, där kan man behöva de här förmågorna. Samma i ärendedialogen. Här ser ni att jag kanske har skrivit ett litet stavfel här. Då ber jag klicka på rätta så kommer språkmodellen att rätta så att det blir en felfri text. Och jag kan också få hjälp med att formulera mig med de här tjänsterna. Fungerar väldigt, väldigt bra testat. Och sen har vi också i vår utskicksmodul i SuperOffice Marketing så kan man också ibland behöva hjälp med samma frågeställningar här. Få annan text, annan grammatik, mer text, annan stil. Och det kan jag också göra på samma sätt i utskicksmodulen med mina nyhetsbrev och när jag behöver hjälp med att skapa text där. Och sen ett annat väldigt spännande område som jag tycker det är i pluginsen där vi kan göra väldigt mycket. Och här använder jag SuperOffice för Outlook för att spara in ett e-postmeddelande. Men då visar det sig också att jag har ju inte den här personen redan. Och då kan jag lägga upp den här nya personen med korrekt namn, titel, e-post, telefonnummer och allting som AI-baserat känner av det utifrån texten i mejlet. Och försöker också matcha då mot rätt företag så att jag lägger upp det företaget om det inte finns också i SuperOffice. Så att bättre datakvalitet men mindre manuell input här i pluginsen. Vi fick en fråga här också från våra lyssnare om det går att hitta information i egna mejl eller i kalender och möten i Outlook. Inte det vi släpper nu men väldigt spännande fråga för det är det som vi också jobbar med nu för att i vår plattform skapa ännu mer möjligheter. Det är ju så att Microsoft har ju Copilots i sina produkter och där är det nu möjligt att i de Copilotsen dra nytta av den data som finns i SuperOffice. Så är då mejlet sparat i SuperOffice så kommer du kunna utifrån den Copilot-möjligheten hitta och förstå och kunna använda den datan i de lägena. Så att det är absolut sånt som kommer komma på den här resan med AI. Så, vad ska man göra nu då? Jo, men för det första så ska man använda SuperOffice Online. Det här finns ju till vår online-tjänst.
Och det är så att det är på vårt community finns information om det pilotprogram och det vi vill starta igång med er. Det är där man anmäler intresse. Man kan läsa på allting idag. Men att anmäla intresse kommer ske under februari. Vi kommer att påminna er alla att nu är pilotprogrammet öppet. Det går utmärkt att anmäla sig. Man kan redan idag läsa på om de användaravtal. Hur det fungerar det här med, det som var lite frågor på det här med, ja, men hur är det med GDPR? Hur går persondata till vilka? Går det till er? Vad kan ni se? Och vad kan Azure, Microsoft, OpenAI-tjänsterna? Hur fungerar det? Den typen av frågor kan man läsa på redan nu. Innan man accepterar och anmäler intresse. Och så vill vi också få mer kontakt med er för att få igång konversationen om AI-tjänsterna. Är det vi på rätt spår? Har vi bra funktioner här som ni utnyttjar? Vad kan vi lägga till? Vad ska vi rikta in vårt fokus på under det här året med att göra smartare, mer intelligent Copilot? Tänker jag mig, som kommer kunna göra ännu mer. Och då är det bäst att börja. Mm? Ja, och det är som vi har sagt, och egentligen då, varför lanserar vi inte, ska se om det blir något fel på uppkopplingen, jag hoppas att ni hör mig. Så är jag tillbaka, hör ni mig? Jag hör det. Ja, bra. Vi vill ju, varför gör vi så här nu? Varför lanserar vi inte det här direkt? Det är ju en del information man behöver gå igenom också, det vill säga läsa. Och vi kommer ju osökt in på det här med GDPR och data privacy. Det kan ju vara vettigt att man som bolag också går igenom vad har man för policies själva och informerar sig om vad här är. Så stannar informationen i EU när ni använder, när vi använder så att säga de här språkmodellerna och de här tjänsterna. Förklara lite, Filip, liksom, på den, hur ska man förhålla sig till det här? Så, jo. Hur det fungerar? Ja, men det är så, alla våra underleverantörer som vi har det här, just nu är det ju Microsoft och OpenAI via Azure OpenAI Services. De har sina AI-center i Frankrike. Det är där de har de generativa förmågorna för AI. Det fungerar så att man skickar en fråga dit. Sen kommer svaret tillbaka. Ingenting sparas. Och de följer också naturligtvis alla regler för GDPR. Så att det är helt säkert att använda. Det här med AI Labs, och igen, för att bara förtydliga det. Där tycker jag att vi är gärna med i den dialogen och jobbar med förtydliga. För det är vi som SaaS-leverantör, vi har, man kan gå in på superoffice.se eller .com och gå på vårt privacy center. Där kan ni också se allting som har så att säga, med vår tjänst att göra kring säkerhet och informationssäkerhet och annat. Och jag inbillar mig att säga att vi kommer att skriva mer här om det här området också när vi väl lanserar det. Och vi fick också en fråga här. Är man med i ett testprojekt här som kund till SuperOffice? Och i och med att vi kallar det för AI Labs för tillfället. Ja, egentligen inget testprojekt. Egentligen, det är ett pilotprojekt som vi brukar göra när vi släpper nya produkter. Att vi vill se hur det fungerar. Vi vill se också vad det kommer kosta oss att utnyttja de här tjänsterna. Under den här provperioden eller labperioden så kommer det inte kunna kosta er någonting, våra kunder, utan det är för att vi vill se, utnyttja rätt funktioner, utveckla rätt typer av funktioner och se att de kommer fungera. Så att delvis ett testprojekt, men också att utveckla det tillsammans så att det blir riktigt, riktigt bra. Vi har ju naturligtvis testat väldigt mycket under det här senaste året så att vi vet att det fungerar på det sättet. Ja. Hur är det med att köra på egen information? Säg att man jobbar med ärendehantering och jag har fått några frågor kring hur blir vi effektiva och automatiserade för många som kör SuperOffice for Service eller Request Management. Att hur kan man hjälpa till att automatisera en kundservice exempelvis och kanske ha använda historiska svar som man har gjort men även kanske information om som sitter så att säga hos sig, inte ligger hos i en tjänst hos exempelvis OpenAI.
Då kommer vi, det är också något vi jobbar på i vår AI-plattform som jag pratade om initialt. Det vi kommer att göra där och vi jobbar med, det kallas för vektoriserade databaser. Då tar vi all er ärendehistorik och skapar text om det. Och istället för som jag gjorde nu i min Copilot så kommer du få ett färdigt förslag där som baseras på alla de tidigare svar som finns registrerade i den här vektoriserade databasen. Så att det är definitivt det liksom nästa steg egentligen på alla områden skulle jag säga. Det är det här med vektoriserade databaser som det kallas. Och det är då man utnyttjar sin egen data i samband med den här konverserande språkmodellen som gör att det blir förståeligt och att man kan ställa frågor och resonera och få ut texten som man vill. Och det är precis därför vi säger att läs igenom, titta på policies, förhåll till det, gå med i programmet nu framåt och börja så att säga, umgås med de här förmågorna. För sen när ni kommer att kunna börja aktivera de här tjänsterna, kraftfulla tjänsterna, på er egen information, då kommer det här bli väldigt kundspecifikt. Ni kommer att börja jobba med datadrivet hos er. Och det kommer att ta fart när det kommer, vilket värde ni kommer att få er egen information. Garanterat. Också, vi kommer att börja titta, inte kanske bara på språkförståelse, utan även att hur kan vi kombinera andra källor, siffror exempelvis. Prognos är att kunna göra så att säga, prognostisera affärer. Forecasts eller prognostisera när man ska kanske tappa en kund eller någonting sådant. Det är också någonting som vi tittar på och ser hur kan vi kombinera språk och siffror för att ge, och det är egentligen gammal hederlig data mining-teknologi skulle jag säga, som då man skapar algoritmer som i sin tur då kan ge prediktioner. Och det är också någonting som ligger nära till hands framåt. Men som sagt, börja och jobba med de här delarna nu, för sen när ni kan börja liksom använda information som är specifik för er verksamhet, så finns det ordentliga värden att vinna ut av. Så att egentligen att värma upp. Och många av er jobbar redan med de här, med så att säga Advanced Analytics idag. Så kom igång. Se om vi har några fler frågor. Pris har vi pratat lite grann om. Det är så här, det är gratis nu. Sen kommer vi titta på prismodellen längre fram. Och det är ju, då kan man ju undra så här, men det borde väl inte vara så svårt? Jo, det är ganska krångligt kanske, om man nu säger det. För det är rätt mycket datakraft som krävs för att göra olika typer av operationer. Och det är ju, ofta är det så att säga, baseras ju på konsumtion. Det vill säga data in, data ut och process och det vi driver. Så det är någonting vi jobbar med för att titta på de olika use caserna och även kunna prissätta det på ett bra sätt. Jo, om man är med när vi lanserar Copilot sen, ser du Filip att vi har, är så att säga, de här AI-förmågorna automatiskt med eller någonting vi kommer behöva, som en kund behöver slå på, aktivera? Ja, men om nej, då kommer det slås på för alla i tanken. Om man är med. Och även framöver. Så vi tänker att det här är framtiden, att ha det här integrerat för att kunna dra nytta av det som man kan göra här. Ytterligare en fråga kring datakvalitet. Jag menar, det är ju någonting som vi jobbar med. Vi har tredjepartsleverantörer som jobbar med att hjälpa oss att förbättra datakvaliteten i er SuperOffice-miljö. Är det någonting vi kommer att jobba med här, att automatisera med hjälp av AI, att jobba med uppdatering av kontaktinformation eller så att berika kundkort och annat? Jag ser ju att den här Copiloten kommer att kunna, ni såg också att Copiloten och sökningarna från internet, den jobbar ju med olika, får in olika data och sen efter validerat så kan man säga att ja, den här ska jag uppdatera så att vi kan skeppa data. Och det här ligger också i de här pluginsen som jag pratade om med Copilot för Microsoft-produkterna, så är det ju att snabbt kunna uppdatera, läsa, skriva data istället för att gå in och uppdatera. Och då tänker jag att då blir ju, efter validering så blir ju datakvaliteten naturligtvis mycket, mycket bättre. Man slipper de stegen. Vi fick en fråga också kring det här med custom instructions som man använder i ChatGPT. Är det kopplat då till att man kan göra egna, så att säga, promptade frågor?
Det har vi också tänkt på, att lämna det fältet öppet också. Ni såg de här brickorna, att lägga mer intelligens, att svara utifrån den här kontexten, och för att vi sysslar med de här produkterna. Och då är vi inne på det som vi pratade också igen, det här med vektorisering och det att skapa specifika svar. Mm. Hör du, Filip? Mm. Tiden går fort lätt, skulle jag vilja säga. Vi är precis on the bottom of the hour, som man säger, i England. Det vill säga vi ska runda av här med respekt för allas tid. Det är många frågor som kommer in. Vi ska se om vi går igenom dem och kan vi följa upp ytterligare sådant. Men shoutouten är egentligen summeringen. Är ju in på communityn. Vi informerar om vart ni når informationen. Läs på den informationen som finns om, och så sen så kommer vi lansera här inom kort hur ni kan signa på för SuperOffice Copilot. Härligt! Alltid väl haft en Copilot. Ja, men jag ser också fram emot att skriva lite mindre, få lite mer färdigt. Ja, hörrni, super stort tack alla som varit med. Jättebra frågor. Det finns ett stort intresse av det här. Vi ser fram emot att få igång konversationen med er, så att vi kan liksom hjälpa varandra här och se till så att ni får en mycket, mycket bättre, och fortsatt så att säga att vi levererar värde till er i en SuperOffice-miljö. Så jättestort tack, och ha en fantastiskt underbart fortsatt torsdag ute. Tack! Ha en trevlig dag! Tack! Hej!